Vad vet du om Alexander Holtz? Ja, egentligen inte så jättemycket. Ligger högt upp i rankingen på scoutlistorna. Så det ska bli kul att följa honom. Det är såklart väldigt kul för när yngre spelare kommer upp så här och rankade ganska högt på listan och hoppas förstås att han får vara skadefri och fortsätta utvecklas. Vad minns du själv av draftåret? Ja, just då var jag i Brynäs och tänkte inte så väldigt mycket på det. Alltså, visste väl att det kunde hända, men samtidigt så går det inte liksom bara gå runt och tänka på det, för då går man bara och då spelar man inte. Så man får fortsätta spela bara och sen får man se vad som händer. Djurgårdens Alexander Holtz och Frölundas Lucas Raymond väntas båda gå högt i sommarens draft. De bägge 02-orna och supertalangerna är stationerade i sina SHL-klubbar likväl som i juniorkronorna. I den här programserien får vi följa med på vägen till NHL. Prata lite grann om hösten nu då, när det har gått ett par månader och du har kommit in lite grann i SHL. Hur har det varit, tycker du, från säsongstarten fram till det här landslagsuppehållet? Nej, men det har varit kul. Det har varit ett stort steg att ta. Mycket nya grejer varje dag. Spelet är ju helt annorlunda från juniorhockey, så det har varit ett stort steg, men ett roligt steg också. Kan du berätta lite mer om vad det är för delar i spelet och så som är kanske svårast och vad som också har varit enklast att komma in? Nej, men det är väl mer strukturen över hela spelet. Man scoutar i laget mycket mer och man har bättre koll på vad alla gör, så det blir väl mer fokus på det defensiva. Men man får se till att hålla kvar sitt offensiva spel också. Om vi ska prata lite om de här mötena som ni har med NHL-klubbarna nu då. Du får berätta lite hur de ser ut och vart brukar de ta plats och hur funkar det lite? Nej, men det är mycket olika. Ibland är det luncher, ibland är det bara vanliga möten och ibland är det bjuder på någon juice. Men mest är väl kolla lite hur det är som person. Vad du gör på din fritid, hur dina dagliga vanor ser ut, vad dina föräldrar jobbar med. Hur är det att vara här och komma ett steg närmare JVM? Ja, det är klart det var klart jättekul att vara här och försöka komma ett steg närmare. Men det är väl klart man måste försöka ta vara på chansen också som man har fått här och försöka göra det bästa av situationen. Ser du på rollen i laget som du har haft här då under den här turneringen? Nej, men det känns ändå som jag har fått en offensiv roll, men jag har väl inte lyft ut den tillräckligt, så det är väl lite besviken på mig själv. Men det är bara att skapa mycket lägen och bara se till att trycka dit puckarna. Du och Lucas får förtroende igen här ihop och det är väl mycket som talar för att de gärna vill se er som en enhet framöver också då, men hur är det bara att fortsätta och vara i par med honom? Nej, det är kul. Vi har ju spelat ihop hyfsat länge på många turneringar, så jag tycker det är roligt. Vi är roommates nu också, så det blir väl en extra kemi man får också, så men det är kul. Hur är det med dig just nu? Du har inte spelat på några matcher. Nej, men jag känner mig bra just nu, så siktar på spel den här veckan. Du var ju på is och alldeles nyss och det såg ju ändå ut som att du körde på rätt bra. Ja, men jag kör fullt, så siktar på att vara tillbaka i spel den här veckan. Hur tycker du att det har varit första halvan av det här draftåret då? Det har varit kul. Hänt mycket saker. Första året med seniorer, så det är klart det är annorlunda, men det har varit roligt. Så ser fram emot en roliga slutet av delen på säsongen. Vad är skillnaden att vara inne i ett A-lags omklädningsrum och i ett junior-omklädningsrum då hela dagen? Det är ett helt annat snack, så det är väl det som är det mesta. Känner du dig ung? Ja, det gör jag faktiskt. När då? Sätter på sig hjälmen. Alla har visir och helskägg. Men ja, alla känner mig väl som vilken person som helst.
tycker du att han hanterar hela den här säsongen då, som ändå är ett spännande år för honom med draften som avslutning i juni? Tycker att han har hanterat den bra, men jag skulle nog säga att det återstår väl att se. JVM har ju varit ett stort mål givetvis. Jag tyckte att han var duktig där, liksom det svenska laget. Men nu inträffar ju liksom alla de här samtalen med alla olika NHL-lag, förberedande samtal inför draft och så vidare, parallellt med att han ska spela i en ganska liksom intensiv spelschema i SHL. Så de så att säga, aktiviteterna kommer ju fortgå parallellt, och i det att kunna bibehålla fokus och kunna bibehålla en hög prestationsnivå varje match flera dagar i veckan. Ja, det är det som återstår liksom, att se hur Alexander klarar av. Vi ska göra allt vad vi kan för att stötta honom i den delen, såväl till mentalt coacha honom, sett till också att liksom hitta en lagom belastning i träning och i spel. Men det är också hans egen mentala styrka som kommer att avgöra. Han kan hantera de olika processerna som sker parallellt med varandra. När började du känna inför premiären mot Linköping att han skulle vara med i laget och ta en plats direkt? Jag fick ganska klart för mig när han vann dags 1 fystester att det var någonting extra. Det är många unga killar som går upp och gör det. Och sen var han ju bra på hockey också, skulle visa sig under försäsongen. Men det kom väl någonstans när vi började känna att det är målskytt. Och målskytte saknar alla lag i SHL och man ska vara väldigt rädd om målskyttar. Jag tyckte att han kunde bidra offensivt med sitt skott och sin hunger kring och runt kring målet. Och han går till de rätta ytorna där. Så att, en bra offensiv spetsspelare har det varit, tycker jag. Hur är det att jobba med Alex då, som person? Ja, men det är ganska enkelt. Han är snabb, tar lätt att ta instruktion och omvandla det till ett görande, till ett beteende. Det är väldigt skönt. Och sen är han ju ambitiös och har en stor passion för ishockey, vilket jag tror är grunden till att han är så bra och att han kan bli ännu bättre, hans passion. Du fyller ju år snart också. Exakt. När vi sitter och spelar in det här, är det hur många dagar då kvar? Vad är det? Torsdag. Torsdag. Ja. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Så 4 dagar. Det blir 18 den här veckan. Ja, exakt. Men det här med visiret då, ska vi bena ut det? Det kommer ju inte skruvas på. Gallret kommer att sitta kvar. Ja, exakt. Man får vänta till säsongen är slut. Hur går det med körkortet? Det går bra faktiskt. Ska gå, vad blir det? Andra kursen nu på tisdag. Sen är det bara skriv och uppkörning kvar. Känner du att du har koll på grejerna då? Ja, hyfsat ändå. Så det känns bra. Vem övningskör du med? Mamma. Pappa ibland, men det har blivit mest mamma. På grund av att hon jobbar på vägen till Hovet så blir det att jag övningskör till Hovet så åker hon vidare efter. Hon påpekar hon mycket saker när du kör då? Nej, lite ibland, men det är väl inte jättemycket. Ja, men hur har det varit att komma hem här nu då efter JVM? Jag tycker det är jäkligt skönt. Skönt att komma hem. Sova i sin egen säng är alltid skönt. Så roligt att komma tillbaka till laget, till grabbarna. Så var på en kul resa, men det är alltid skönt att komma hem. Och familjen där nere och kolla? Ja, mamma och pappa var... Jag kom ner. De kom ner andra gruppspelsmatchen och sen var de kvar hela tiden. Så det var kul att ha dem som stöd där. Det var hela upplevelsen då bara för att spela ett juniormästerskap? Nej, det var riktigt coolt. Det påminner lite om U18-VM på grund av att det är en så stor turnering. Men ja, det var ju ett steg större, så det var riktigt kul faktiskt. Hur ser du på bronsmedaljen då och avslutningen på turneringen? Ni lämnar ju ändå Tjeckien med en bronspeng. Exakt, nu i efterhand har man tänkt efter lite och en bronspeng är inte helt fel. Det är klart man vill ha en guldmedalj. Framförallt när man vunnit en guldmedalj tidigare så vill man ju verkligen ha det ännu mer. Så... Men ja, man är ändå nöjd med en bronspeng. Hur det är att ha en sån här kille i laget och i år, men även som klubb, att få fram en så pass exceptionell talang som ändå på förhand och beräknas gå kanske topp 5 i draften? Jag skulle säga att det är kul. Vi är stolta över att ha så pass bra liksom, talanger hos oss och hjälpa till att förädla dem. Samtidigt så, som lagbyggare för herrlag är det jävligt utmanande om jag ska vara ärlig. Därför att du vet inte om Alexander spelar i
Djurgården Hockey nästkommande säsong. Även om det är vår målsättning och önskan om att han ska göra det, så kommer han bli draftad i första rundan och det kommer vara en NHL-klubb som därigenom totalt äger hans vara eller icke vara i sin NHL-miljö eller i Sverige. Och då blir det väldigt svårt att planera ett lagbygge. Ska man ge honom en utvecklingsroll liksom en position i vårt lagbygge eller inte? Hur mycket ska vi förekomma risken för att han kan lämna oss? Så att det är sett ur ett lagbyggesperspektiv för att bygga ett lag och vinna SM-guld, så får alldeles för lite hjälp av att ha talanger som Alexander Holtz. De lämnar oss innan de har nått sin peak, innan de är så pass bärande i ett guldvinnarlag. Men sett till liksom, verksamhet, kvalitet på verksamhet, så är det ärofullt att ha sådana talanger. Vad är det som ni har jobbat mest med honom när det gäller hans spel för att klara av att spela SHL-hockey? Alexander är ganska, tycker jag, medveten för sin ålder och vuxen i sitt sätt att ta sig an liksom coaching. Så att det går ganska fort, tycker jag, att lära honom förstå vad liksom seniornivån kräver för noggrannhet i spelet med och utan puck. Utan att för den skulle kväva hans liksom offensiva skicklighet. Han måste ju få pröva och göra saker. Sen gäller det bara att lära sig värdera på isen vad man kan göra och vad man inte kan göra i en SHL-miljö. Så det tycker jag att han är väldigt coachbar och ganska lätt anpassa sig till den miljö som råder i SHL. Det som är mer utmanande är ju att hitta den rätta balansen i träning och utveckling för en ung spelare så som Alexander. En spelare som spelar i juniorlagen har ändå, om man räknar liksom alla hockeygymnasietimmar, sett både till is, sett till fysiologi och sett till den lagträning och matcher de spelar i sin juniormiljö, har ju väsentligt mycket mer träning och utbildning än vad en seniorspelare har. Det skiljer någonstans mellan 100-150 timmar sett på årsbasis. Så att även om Alexander får ett högre tempo och liksom en större utmaning på seniormiljö, så går han miste om många värdefulla timmar jämfört med att spela juniorlaget. Så att det är väl där, så att säga, man får hela tiden fundera, analysera och se över hur bra går hans utvecklingsresa även i seniormiljö relaterat att spela fler juniormatcher. Säger du om fortsättningen med Djurgården då? Det ska bli kul. Det är ju slutet av säsongen man längtar till hela säsongen. Så det är väl nu det roliga börjar. Utifrån skadorna som jag haft då i år, hur har det varit att bara gå igenom en sån säsong med ett klubblag? För det är ju ändå, ni har haft en hel del här under säsongen med Djurgården. Ja, men framförallt, det har haft mycket skador som Noah har sett, så det är väl klart det är tråkigt. Men känns som jag skötte bra och nu känns som alla är på väg tillbaka, så känns som det går framåt. Hur stor är chansen, tror du, att han kommer att vara redo eller bra nog att slå sig in i NHL? Jag skulle säga så här att jag tycker egentligen inte att någon SHL-spelare oavsett ålder är redo att på riktigt slå sig in i NHL förrän man dominerar här hemma. Alexander dominerar inte SHL ännu. Ta Emil Bemström till exempel, som gör mest mål i SHL föregående år, 23 mål, och ser på hans år i Columbus där han har fått spela alla matcher, snittar ungefär 10 minuter per match, men han slår sig in i NHL, men han gör inte in dominerande funktion. Det är ju väldigt få spelare som lik kanske Rasmus Dahlin kommer in och får det exceptionella istiden och förtroendet och tar ligan med storm, eller Elias Pettersson. Det är ju undantag snarare än regel. Utan de flesta får ju börja i AHL och göra sin resa därifrån. Så därför tycker jag det är ganska tydligt innan du liksom har en dominerande faktor eller har en dominerande roll i SHL och kanske även spelar herrlandslaget på internationell nivå, så är det väldigt få spelare som åker över och är bra / dominerande i NHL. Har det börjat intensifieras någonting när det gäller möten med NHL-klubbar eller reporter och sådär som hör av sig från Nordamerika, när det ändå kommer på den här sidan året och närmar sig draften? Ja, det blir väl lite möten med NHL-klubbar lite olika veckor när man är lite ledig. Så ja, jag tycker det är kul. Mm. Och till nästa avsnitt vi spelar in av det här, då kan du komma hem till mig med andra ord med bilen? Ja, det får jag hoppas. Grymt.